Känner lugnt. Känner den i mina lungor. Från blommans smälta. Förlåt då, men den här låten ligger så rätt för mig. Men förlåt då, men den här resan är inte så lätt för mig. Men nu ska vi inte hänga läpp, sa barnmorskan när hon tog första stygnet. Nu är vi snart framme och det ska bli så spännande, så spännande. Jag undrar om Sandra och Mona sjunger och dansar. Sopp och bensprat, det är inget annat än fjolleri. Nej, det är inget för riktiga grabbar. Men pappa, lite kul kan det väl vara, bara det är rätt sorts musikal. Ja, då kommer du ihåg Sandra Karlsson som gick in på min skola. Ja, hon har ju huvudrollen, eller hur? Det kan väl bli kul i alla fall. Nej, det fotboll ska det vara, för då får den verkligen använda framfötterna. Bensprattel, säger du. Det är konstigt hur det är. Ändå dreglar ni gubbar som bulldoggar så fort ni ser ett par kvinnoben. Varför får aldrig vi se något snyggt för? Nej, det fulaste som finns det är karade kortbyxor och krummiga håriga ben. Ja, det räcker fia och era hejaramsor. Det är minsann ingen skön sak. Nej, som en flock brålande babianhannar, det låter vi. Det här med att göra mål, det är ju faktiskt en anledning bara för er. Riktiga grabbar och få kramas och pussas, eller hur? Ja, just det. Bra, Hedda. Och du tjejer ska inte yttra dig om fjollerier. Du som bara läser den där rosa bilagan. Du Kjell. Ja, väck mig när jag är törstig. Ja, och hur ska jag veta när du är törstig? Du snackar om fotboll. Nej, vet du vad? Fjollboll, det är vad det är. Väck mig bara. Vi var på väg till Ullevi. Se fotboll, ja det skulle vi. Men oj vad det blev fel, ja helt otroligt. Vi ska se musikal idag. Det kan nog faktiskt bli rätt bra. Få se och höra Sandra, gud vad roligt. Att få sjunga, att få dansa, få applåder och publikens ro. Jag vill sjunga, jag vill dansa.